uppgift 17, det, nu börjar med mina räknare. En sen gångare rör sig långsamt. Beräkna hastigheten i meter per timme. Meter per timme. Om den rör sig 15 meter på 12 minuter. Okay. 12 minuter är, vi ska omvandla den till timme. Så 60 minuter är lika med en timme. Det betyder om vi har 12 minuter, då har vi dividerat det med 5. Så om vi dividerar det också med 5 så får vi 0,2 timmar betyder det. Så om vi har 12, nej vad blir det nu? 15 meter per 12 minuter. Kanske det är inte så bra att vi skriver, det är 0,2 där timmar. Minuter skulle jag skriva, inte en bara minuter. Då blir det 15 meter dividerat med 0,2 timmar. Och då har vi, om vi förlänger den här med 0,2 med 5. Därför att 5 gånger 2 är 10, då blir 1 då. Så blir det med 5. Så 15 gånger 5 är 75 meter per timme, betyder det. En timme. Det här blir 1. Så har ni 75 meter per timme. Det är väldigt långsamt. 75 meter per timme. Oj, oj, oj. Väldigt långsamt.